Ay. Okej, vad är jag? Ah, ja just det! Jag tog lite längre sommarlov än typ alla ni andra. Och jag är fortfarande på mitt summer camp. Varför är jag fortfarande här? Jag ska till skolan. Skolan har ju börjat. Och jag tycker det är så kul att börja skolan igen och träffa typ mina klasskompisar. Okej, vi måste skynda oss. Vi ska spela en obby idag och den heter... det där var nära. Den heter Escape Summer Camp. Okej, vi klarar det här. Oh, det går så jäkla bra! Alltså jag kan bli lite exalterad när jag kör såna här obbys. För jag kan bli lite så här. Typ så här klarar jag det. Men det går så bra. No games. Okej, ska vi hoppa på den här? Tror ni att det är så? Jag undrar vart vi ska. Nej. Var det att jag nuddade lite eller? Jag antar att vi ska bara hoppa över sådär. Okej, vi får väl se. Där dog jag. Så fort man nuddar sanden antar jag att man där. Nu kör vi. Nej, det där dog jag absolut. Okej, vi satsar bara långt. Det gick. Shit, det där var bra gjort utav mig måste jag säga. Här verkar vara safe. Vi får, där det är liksom sån här sand verkar vara safe. Okej, det där var ju lätt. Får man inte gå där? Det var så. Okej, då vet jag det till nästa gång. Såg ni vad nära det där var? Såg ni det? Det var verkligen supernära. Herregud. Okej, jag skulle ha backat lite. Okej. Det är bara tur, vet du. Eller otur kanske man ska säga. Ja, vi hoppar. Och så backar vi lite då. Jag vill inte. Aj. Jag vill inte riskera. Den här är skitsvår ju. Ja. Ser ni? Det är ju inte, det är fler än jag som har problem. Gud, den här kändes svår. Jag klarar det! Herregud. Okej, jag ska nog inte kliva på de här röda, eller? Nej, jag tror inte det. Jag måste ha nuddat. Okej. Ny! Nej. Vi börjar om igen. Okej, hörni. Jag tycker jag måste komma väldigt långt på kort tid. Alltså varför blir jag så himla uppe i varm när jag alltid spelar obbys? Alltså jag tycker det är så jobbigt. Jäklar. Okej. Vi ska klara det här nu, okej. Vi tar det lite lugnt. Jag blir alltid så uppstressad. Jag blir alltid så himla uppstressad när jag gör sånt här. Jag vet inte varför. Okej. Det där var typ min coola meditation. För att nu klarar vi det här. Jag trodde faktiskt att vi ska klara den här gången alltså. Nej. Gud, nu vart jag helt så här. Jag typ missade att hoppa typ. Yes! Nu gick det bra hörni. Okej. Ska vi klättra över träden? Det verkar ju inte så svårt. Vad skönt att det inte är så svårt hela tiden då. Okej. Jag antar att vi ska akta oss för vattnet. Det känns ju inte heller så svårt. Eller? Nej, det här är ju superenkelt. Vi får väl se då. Ja då, det här gick ju bra. Det här gick ju strålande. Okej. Vad är det för spännande här? Okej, akta oss för bollarna. Men det här klarar vi. Det är bara kolla när de åker. Det är bara springa på här hörni. Vi kommer klara oss. Nice. När kommer jag tillbaka hem igen? Jag längtar hem. Hem till mitt
fina hem och Hina och Tomu och mina klasskamrater som jag också längtar efter. Putta ut mig, hörru! Ja, stressa inte mig. Det är lite jobbigt när du stressar mig så här. Ja, vilken tur att vi inte ramlade ner. Alltså jag måste säga det går så jäkla bra, hörni. Alltså det går... Nej, jag känner mig stolt. En stolt noob på Roblox. Alltså jag är så dålig när det gäller såna här obbies. Men alltså jag skulle säga mig... 5 stjärnor av 5 i dagens video. Nej, okej, okay, jag tänkte inte alls. Tur att vi ändå gick på den här. Vad skulle ni säga att ni skulle ge mig betyg när vi pratar om den här obbyn? Kan ni gärna kommentera det nere i kommentarsfältet? Nej. Okay. Vi kan tydligen inte simma. Vi verkar dö när man hoppar ner i vattnet. Men jag lovar, jag kan simma. Ja! Alltså, jag ska fira med typ en glassen. Okej. Okay. Den där är lite knepig, så kommer den där. Jag kommer in bli fett stressad. Okej, jag tror vi tar det här väldigt lugnt. Vi kanske tar det åt det här hållet. Ja, och så hoppar vi när den där kommer. Okej, det där gick inte speciellt bra. Okej, vi tar åt det andra hållet istället. Vi tar åt det som vi gick första gången, okej? Vad roligt! Så trevligt! Det här går ju superbra! Och nu blir jag lite nervös. Det var inte alls. Shit, det där var sjukt bra faktiskt. Hur sjutton ska det här gå till? Hur sjutton hade de tänkt sig att jag skulle... Va? Nej. Jag fattar inte. Ska jag hoppa från den där till den andra? Det fattar inte jag. Ja, det här fattar jag liksom. Men hur ska jag komma upp här? Jo, det gick typ! Okej. Ja, jag var mer atletisk än jag trodde faktiskt. Helt otroligt. Jag är så atletisk av mig. Hörrni, hur går det för er i skolan? Det hade varit jättekul och intressant att veta. Tycker ni det är kul att komma tillbaka till skolan igen? Det är många som börjar i ny klass, årskurs. Det gör väl typ de flesta då. Men alltså, många som börjar i ny klass först och främst. Typ så här exempel att man börjar gymnasiet eller börjar högstadiet, mellanstadiet och så vidare. Men... är klassen detsamma eller är den inte detsamma? Det är lite intressant. Och hur trivs ni? Känns det bra? Många som byter skolor också. Jag tror att vi springer på de blåa. Jajamän. Nej. Jag halkar till lite bara. Jag minns det när jag böt skola till gymnasiet. Det var ju typ senast. Eller jag har ju gått i skola i och för sig. Men när jag böt skola till gymnasiet då fick man ju välja typ så här, en linje som man verkligen brann för. Och det tyckte jag var jättekul. Och jag vet att jag minns att ingen av mina kompisar som jag pluggade med alltså på högstadiet eller så valde ens den skolan som jag gick. Men jag tyckte det var fine med det. Alltså det är någonting som inte är bra med det här. Ska vi springa på den röda, tror ni? Jag dör ju hela tiden här. Vi provar, vi springer på den röda. Aha, det var det man skulle göra. Okay. Och jag tyckte det var jättekul och spännande att jag... Att jag fick testa någonting nytt och inte kände någon och så. Kom upp där. Jag kommer upp där. Ja. Och sen så tar vi det här. Nu. Vi är snart i mål, hörni. Alltså vi är snart i mål. Nu är det inte långt kvar. Yes! Alltså jag är så jäkla grym. Och är vi i mål nu snart eller? Jag hoppas vi är det. Oj då. Det där missade jag helt att det där kunde hända. Okej, alltså jag måste säga. Jag behöver glass nu. Jag behöver verkligen glass. Vad ska vi göra här?
Kan vi springa runt? Nej, där var det stopp. Okej. Vi måste hoppa. Okej, det där kändes som att det var fel väg att gå. Vi tar glasstruten här. Okej, glassen var ingen, den var lite farlig. Vi tar och hoppar en gång till. Nej, jag trodde jag skulle kunna hoppa så långt. Okej, vi får ta det vid parasollet får vi nog satsa på. Nej. Alltså, det är lite tajt här, vet du. Men det går bra, det går bra. Hörrni, jag trodde vi var i mål snart, men det verkar aldrig hända. Vi kommer aldrig komma hem. Ni får det så himla bra, så syns vi i nästa video som kommer upp på min kanal. Hej då på er och ha det bra!